film om träning och jakt med stående fågelhundar. För den nordiska jägaren är den stående fågelhunden en av de populäraste hundtyperna. Vi kommer att få en första inblick i den ofta svåra konsten att på rätt sätt träna och föra en stående fågelhund. Vi ska visa lydnadsdressyren som är avgörande för att hunden senare ska kunna tränas vidare för jakten. Vi kommer att få se jakt på ripa, rapphöns, orre och tjäder. Jägare och hundfolk för oss vidare till spännande fasanjakter på slätten. Till underhållande skogsfågeljakter. För det är under jakten som träningen ska ge resultat och samarbetet mellan hund och jägare fungerar.